I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Treenige Gud, som är all gemenskaps källa. Vi ber till dig för dem som står oss nära. Väck oss till ansvar och omsorg, så att vi blir tecken för ditt rike. Din är äran i evighet. Amen. Läsning ur Tobits bok. När den 14 dagar långa bröllopsfesten var över, som Raguel hade svurit att hålla för sin dotter, gick Tobias till honom och sa: låt mig ge mig av nu, för jag förstår att far och mor tror att de aldrig ska få se mig mer. Jag ber dig, fader, att du låter mig resa hem till min far. Jag har redan berättat för dig hur det var med honom när jag for. Raguel svarade: stanna här, min pojke. Stanna kvar hos mig. Jag ska skicka folk till din far Tobit med underrättelser om dig. Nej, aldrig, sa Tobias. Jag ber dig att du låter mig resa härifrån till min far. Då lät Raguel det bli så. Tobias fick ta sin hustru Sara och hälften av Raguels egendom, tjänare och tjänsteflickor, kor och får, åsnor och kameler, kläder, pengar och husgeråd. Han önskade dem lycklig resa och gav Tobias sin avskedshälsning. Lycka till, min pojke, lycklig resa. Må himlens Herre låta allt gå väl för er, för dig och för din hustru Sara. Måtte jag få se era barn innan jag dör. Och till sin dotter Sara sa han: visa aktning för din svärfar och svärmor, min dotter. Ty från denna stund är de dina föräldrar, alldeles som vi som gav dig livet. Gå i frid, min dotter. Måtte jag bara få höra gott om dig så länge jag lever. Efter denna avskedshälsning lät han dem ge sig av. Och Edna sa till Tobias: mitt barn, min älskade broder, må Herren föra dig lyckligt hem. Och måtte jag leva så länge att jag får se dina och min dotter Saras barn innan jag dör. Inför Herren lämnar jag min dotter i ditt förvar. Vålla henne aldrig någon sorg i hela ditt liv. Gå i frid, min pojke. Från denna stund är jag din mor och Sara din syster. Måtte vi alla få njuta samma lycka så länge vi lever. Hon kysste dem båda och önskade dem lycka på resan. Så lämnade Tobias Raguels hus frisk och glad. Och han prisade himlens och jordens Herre som råder överallt, för att hans resa hade gått lyckligt. Han prisade också Raguel och hans hustru Edna och sa: måtte det lyckas mig att hedra dem så länge de lever. Tobits bok är en spännande berättelse om nära relationer. Tobit förs i fångenskap till Assyrien. Han får en son som heter Tobias och han skickar sin son Tobias till landet han kommer ifrån för att hämta en liten förmögenhet som han har gömt undan där. På resan träffar Tobias Sara, en släkting till Tobit och Tobias. Han stannar i deras hem och Sara och Tobias blir ett par. Sara har också haft en svår historia. Hon har gift sig många gånger men ingen av männen har överlevt. Och nu ska Tobias bli hennes man. Längs vägen har han fått hjälp av en okänd som man inte vet vem det är. För senare i berättelsen förstår vi att det är Rafael, en av änglarna. Och Rafael har hjälpt Tobias hur han ska göra för att överleva och fortsatt kunna vara Saras mak. Nu har Tobias och Sara firat sitt bröllop i 14 dagar och Tobias vill åka hem till sin familj.
Den nya familjen har fäst sig vid honom och också vid sin dotter förstås och vill inte att Tobias och Sara ska ge sig iväg. Vi skickar någon och berättar om hur du har det, säger Saras pappa. Men Tobias är bestämd. Jag måste få åka hem till min far. Ragnvald och hans hustru Edna ser kärleken som Tobias har till sin far. Och han får ta med sig allt det som är hans. Hälften av husgeråd, kläder, pengar, kor och åsnor. Och sen sänder Ragnvald och Edna, Sara och Tobias med sina allra bästa lyckönskningar. Och Tobias ber till Gud att han måtte vara sån att han visar ära för sina svärföräldrar hela sitt liv. Tobias och Saras kontext är ju lite annorlunda än vår. Men själva situationen, att bryta upp, att finna någon att älska, att bli del i en ny familj, att visa respekt för sin ursprungsfamilj, att få två släkter att höra samman och respektera varandra. Den situationen delar vi med människor i olika tider och olika kulturer. Någon av er kanske också känner igen sig i Ednas och Ragnvalds starka bön om att de ska få se sina barnbarn innan deras eget liv är slut. Och någon annan känner igen sig i Sara, äventyret. Och kanske det är lite skrämmande att ge sig iväg med sin nya make till en helt ny kontext. Och Tobias som drivs av kärleken till sin far. Allt detta finns speglat i en berättelse som vi lyfter fram inför Gud. Och genom att göra det lyfter vi fram alla våra nära relationer inför Gud som skapat oss till gemenskap. Och ber för dem som står oss nära. Ber för alla som längtar och älskar. Gud, vi tackar dig för att du skapat oss till gemenskap. Vi tackar dig för våra nära relationer, för de människor vi älskar och som älskar oss. Vi ber om tålamod, respekt och förmåga att lyssna till den andres behov. Vi ber själva om att få bli respekterade och utveckla vår personlighet. Vi ber för de människor som hett längtar efter någon att dela livet med. Vi ber för alla som är sårade i sina relationer, som inte vet om de ska stanna eller bryta upp. Vi ber för barnen som lever i familjer där det är svårt att leva. I fattigdom eller missbruk. Vi ber för dem som valt att leva ensamma. Om respekt för deras val. Vi ber för relationer mellan familjer och släkter. Om förmåga att dela livet. Du delar våra liv i din son Jesus Kristus. Du vet inifrån vad det är att vara människa. Därför vågar vi överlämna allt det som berör oss allra mest intimt och nära i hans händer och be med de ord som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och föra er till det eviga livet.